Hej allihopa! Jag har ju träffat de flesta av er förut och framförallt nu på kursen. Och till vardags så jobbar ju jag på den verksamheten som heter Skrivknuten. Och rent fysiskt så ligger den i Sundbyberg. Och dit får alla ringa till mig. Jag jobbar alla dagar mellan 9 och 5 ungefär. Alla vardagar mellan... Vardagar, ibland blir det på helger. Men nej, men jag jobbar vardagar mellan 9 och 5. Så har du frågor om läs- och skrivsvårigheter, hjälpmedel, rättigheter och, eller någonting annat som har med funktionshinder att göra, ring gärna till mig på Skrivknuten. Och dels kommer ni få en tidning som ser ut så här, vår tidning Läs och skriv. Och längst bak där finns det en liten bild på mig och mitt telefonnummer. Och sen i listan så har ni ju mitt telefonnummer också. Jag tänkte först visa lite material som jag har lagt där borta som ni gärna får ta av. Det finns någonting som heter Specialpedagogiska skolmyndigheten. Och det är precis som det låter. Det är en myndighet som gäller då att hjälpa oss som har olika funktionshinder. Och de har gjort, som jag tycker, superbra broschyrer. En som heter att göra studiesituationen tillgängliga för vuxna med läs- och skrivsvårigheter. De har gjort en likadan som heter att göra studiesituationen tillgänglig för vuxna med ADHD. Att göra studiesituationen tillgänglig för autismspektrumtillstånd kan jag inte uttala, men jag tror ni förstår vad jag menar. Och sen har de också gjort en som handlar om vuxna med utvecklingsstörning. Ni får gärna ta de här eller skriva upp Specialpedagogiska skolmyndigheten, eller jag kan hjälpa er med det. De här broschyrerna kan man beställa i pappersform eller man kan ladda ner dem gratis från nätet. Så det här är mycket kunskap i som man kan använda på olika sätt. Sen har jag lagt där borta informationsmaterial från Dyslexiförbundet. Dels är det vår tidning. Sen är det några papper om det jag kommer att prata om. Lite kort om vad dyslexi är. Lite om våra rättigheter, om våra hjälpmedel och sen en information där det står om appar. De här apparna handlar inte bara om så bra för oss med dyslexi. Det kanske är att andra funktionshinder också har glädje av att lyssna på talböcker och sånt. Jag ska visa dem. Och sen har jag då två broschyrer, en om dyslexi och en dyskalkyli. Sen har det precis kommit en ny broschyr om att låna talböcker. Och det är så en jättefin bild på den här. Har ni sett vilken underbar bild det är på den här? Om ni inte redan ser den läxen, det är alltså Viktor. För de ringde från MTM till mig och sa att vi skulle vilja ha någon som kan vara med på de här broschyrerna. Och då sa han, då tipsade jag om dig och några till. Och då blev det Viktor. Jag tycker den är jättefin. Mm. Intressant är att jag inte sett de här förrän nu i helgen. Jag har liksom bara varit med på de här och sen har jag gått hem liksom. Jag har inte kollat på resultaten. Ja. Jag måste signa ett exemplar idag. Ja, varsågod. Ja, jag kommer klart. Ja, visst. Okej, okay, så det här är lite, så att säga, det här är mitt jobb. Så här jobbar jag hela dagen. Jag delar ut information, jag svarar, försöker svara på frågor. Och som sagt, det är bara att ringa mig. Jag satt och tänkte länge, hur ska jag börja? För jag ska ju prata framförallt om dyslexi. Men det är ju så att vi som är här, många av oss har ju olika läs- och skrivproblem. Alla har inte problem att läsa och skriva, men många av oss har ju det. Så jag tänkte att jag skulle göra någonting som jag tycker är jättesvårt, men jag tänker göra det ändå. Jag tänker rita. Jag tänker rita en bild som jag har sett för länge sedan om hur det här med läs- och skrivsvårigheter och dyslexi och ADHD kan hänga ihop. Nu hoppas jag att ni har väldigt mycket fantasi. För min ritförmåga är inte så bra. Så egentligen skulle jag behöva bett någon annan. Men om vi börjar med. Det här är alla människor som har svårt att läsa och skriva av någon anledning.
Det kan vara många olika anledningar man har läs- och skrivsvårigheter. Och en anledning att man kan ha läs- och skrivsvårigheter, det är det här. Och det är då dyslexi. Dyslexi kan jag inte heller stava till. Dyslexi, på ett ungefär sådär. Så det här är vi som har dyslexi. Och det här är liksom alla som har läs- och skrivsvårigheter. Sen har vi då personer som har ADHD och ADD och liknande. Och då blir det, ja, då skulle jag vara en annan färg, nu skulle jag vara pedagogiska här också. Så det här är då personer som har ADHD och ADD. ADHD. Och här ser ni att här finns det några som har både ADHD och dyslexi. Och här finns det några som har ADHD och läs- och skrivsvårigheter. Och här är några som bara har ADHD och inga läs- och skrivsvårigheter alls. Och så är det ju i världen. De här överlappar varandra. Nu blir det riktigt svårt här. Nu ska jag försöka, hur gör jag då? Här tänker jag då personer som har någon form av autism. Autism kan jag inte heller stava till. Autism ungefär. Och Asperger. Och det är ju så självklart att det finns de som har autism, dyslexi, ADHD. Eller bara autism och läs- och skrivsvårigheter. Eller bara autism. Och så här ser det ut. Och det är därför det blir så komplext. Trots att jag inte är så bra på att skriva. Fattar ni någonting av det här? Ja, absolut. Vad bra. Och jag skulle säkert även kunna skriva in en ring till när det gäller mattesvårigheter. Eller en ring som handlar om problem med... Jag tappar ordet här. När man har inlärningssvårigheter. Så jag skulle kunna göra massor med ringar. Och det är det här som är så härligt och så svårt. För någonstans, här kanske jag är. Jag har framförallt kanske mera ren dyslexi. Och sen är det någon av er som är här. Som har lite ADHD och dyslexi och som kanske är där. Och någon som har lite autism, Asperger och dyslexi och är där. Men alla är vi fantastiska och helt underbara, var och en på sitt sätt. Men det är liksom hela det här som man kallar för neuropsykiatriska funktionshinder, det hänger ihop. Och jag brukar säga att det handlar inte bara om att jag har dyslexi, jag är dessutom en vanlig människa. Och det innebär att vi alla vanliga människor är olika. Alla har vi något som vi är bra på. Jag är bra på att komma ihåg och lyssna. Och jag har svårt för alla saker, vissa saker. Jag har väldigt svårt för att läsa och skriva. Och du är bra på att ta hand. Tack. Det är mitt jobb. Så, nu lämnar vi den här bilden. Och sen tänkte jag att jag skulle prata lite allmänt då om läs- och skrivsvårigheter, dyslexi specifikt då. Till att börja med, läs- och skrivsvårigheter, det ser väldigt olika ut. En del är som jag har väldigt svårt att läsa. Jag läser ungefär som ett barn som går i tredje, fjärde klass. Men jag har väldigt lätt att lära mig. Och väldigt lätt att förstå. Och det är ju en paradox på något sätt. Jag menar, hur kan man ha lätt att lära sig och förstå när man inte kan läsa? Men så är det. Och jag har också väldigt svårt att stava. Men är idag rätt bra på att uttrycka mig. Jag kan skriva rätt så bra bara jag får använda mina hjälpmedel. Men tack och lov finns det ju då hjälpmedel som hjälper mig. Och sen träffar jag andra personer på skrivknuten och här och så som är precis färs emot mig. Så säger jag, men att läsa, det vill säga själva avkodningen, det är ju inget problem. Läsa är ju jättelätt. Men att komma ihåg och förstå, det kan inte jag. Och det är ju det som är så fascinerande.
Och nu tänker jag inte göra det, men om jag skulle göra så här, att jag skulle fråga alla er som är här någonting du är bra på, och sen skulle jag skriva upp då två saker som alla ni är bra på, och sen ska jag skriva upp två saker som alla ni har svårt för, så lovar jag att vi skulle hitta samma saker på båda sidor. För det som jag är bra på, det tycker någon annan är svårt. Och det jag tycker är jättesvårt, säger någon annan, ja, men det är hur lätt som helst. Och den respekten måste vi ha för varandra. Det är inte fråga om rätt eller fel. Det är bara olika. Och tack och lov att vi är olika. Jag tänkte, hur vanligt är dyslexia? Jo, man börjar prata om att mellan 5-8% har läs- och skrivsvårigheter dyslexi. Så att i en vanlig klass så finns det 1, 2 eller 3 som har någon form av läs- och skrivsvårigheter dyslexi. Och hitta lärarna dem där. Vad i bästa fall? För ibland tycker jag det är som ett lotteri. Jag har själv 3 barn. Har jag tur och har en bra lärare, så kan den här läraren tidigt upptäcka mina barns svårigheter och mina barns styrka. Men väldigt ofta blir det så här att ja, det blir bättre sen. Han mognar. Och då är det så här att det här med att dyslexi mognar får man ofta höra. Nu är det så att jag är faktiskt 57 år. Lite gammal tant. Och min dyslexi har ju fortfarande inte mognat. Vi får se fram till 60-årsdagen. Kanske den mognar och försvinner. Ja, fasen, du har passerat 60. Jag har passerat 70, men det hänger kvar fortfarande. Jäklar, det sprack min illusion, ja. Alltså. Aja, jag får väl leva med det. En annan sån här fördom som väldigt många lärare säger. Ja, men man kan träna bort det. Om du bara tränar. Ja, men det är helt fel. Det enda som händer om jag tvingas att läsa och skriva väldigt mycket, det är jag. Nu blev det fel igen, och nu blev det fel igen. Att jag blir ännu ledsnare och får ett ännu större svart hål här inuti som gör att jag undviker. För det svåraste med att ha läs- och skrivsvårigheter, det brukar jag säga, det är inte det att jag inte kan läsa och skriva. Utan det svåraste, det är att läs- och skrivsvårigheterna påverkade mitt liv något fruktansvärt. Idag som sagt har jag lärt mig att acceptera min dyslexi, men det tog väldigt, väldigt många år. Jag brukar säga att det svåraste och det viktigaste, vare sig man har dyslexi eller någon annan funktionsnedsättning, det är att acceptera, så här är jag, det här är mina svårigheter och det här är min styrka. Och det kan ta några år innan man kommer dit. Och nu vet jag att ta bort det igen också. Det här med undvikandet. Om jag ska göra en väldigt kort sammanfattning av mitt liv då, så var det ju så här att när jag började grundskolan, vad kul att få börja skolan! Nu ska jag lära mig läsa och skriva. Det var ju därför man går till skolan. Men redan när jag gick i 2:an så insåg jag att jag inte var som andra. Jag hade självklart inget ord för det. Men jag såg att jag kunde inte läsa som mina kompisar. Jag kunde inte skriva. Och fröken kom fram och sa, ja men ingen, nu har du gjort fel igen. Nu får du ta bort det där. Och nu får du sudda. Jaha. Och sen gick hon till Lisa. Åh Lisa, jättebra. Allt rätt. Du får en liten guldstjärna. Jaha, så kom hon tillbaka till mig. Ja men ingen, nu blev du fel igen. Nu får du göra om det där. När man har hört det här 10, 20, 30, 100 gånger. Det här vet ni som själva. Då blir det ett stort svart hål här inuti. Och det här stora svarta hålet, det gör att jag hamnar i något jag kallar för undvikande beteende. För jag vill inte att det ska göra ont. Nej, det är ingen idé. Nej, jag skiter i det. Men tack och lov hade jag en stark sida. Och min starka sida har alltid varit de här. Det är mina öron. Jag har klarat min 9-åriga grundskola på mina öron. Och på den tiden när jag gick i skolan, då var det väldigt mycket, som en del brukar säga, katederundervisning. Att läraren sa, hej barn, idag ska vi prata om vikingatiden. Och sen stod min fröken och hon berättade. Och jag lyssnade. Och jag kom ihåg alltihopa.
För så nu är jag. Jag bara lyssnar och kommer ihåg. Så det var ju min styrka. Och sen var det redovisning efter 3 veckor. Och jag berättade. Och jag fick oftast ganska bra bedömningar i de här muntliga redovisningarna. Hur ser det ut i skolan idag? Jag har 3 vuxna barn. Då är det så här, fröken kommer in i skolan och säger: hej barn, idag ska vi prata om vikingatiden. Vi börjar med att gå ner till biblioteket. Det ligger där nere. Där ska ni själva få låna böcker om vikingatiden. Sen ska vi forska. Sen ska ni söka kunskap. Och sen ska ni skriva ner det. Men stopp. Hur det jag inte kan. Så det arbetssättet som fanns när jag gick i skolan. Jag hade lite tur. För det var liksom ett bra arbetssätt. För det arbetssätt som är i skolan idag. Det gör att det blir ännu tuffare för oss med dyslexi. Om man inte drar en vinstlott och får en riktigt klok och duktig lärare. Och en lärare som säger, ja men Inge eller Pelle eller vem du nu är, du kanske kan prova talböcker. Du kan prova det här med att skriva på datorn och rättstavning. För att göra en lång historia kort, jag gick ut 9 år i grundskola. Ingen förstod att jag hade dyslexi, inte jag själv heller. Jag använde all min tid till att undvika eller trix och fix. Och det här med trix och fix, det är jag helt säker på att vi alla här kan alltså. Alla har ni era trix och fix. Mina trix och fix, det var att jag blev väldigt frågvis. Det var liksom enda sättet att få i sig kunskap. Gärna lyssna när någon annan berättar. Andra av er har andra strategier. Kommer in i gymnasiet. Jaha, ja, vad ska jag välja? Det får bli något jag inte behöver läsa och skriva så mycket. Ja. Så att jag bestämde inte i mitt eget liv. Så den som bestämde åt mig, det var mitt undvikande. Är det där jobbet, det kan jag aldrig sätta. Nej. Och när den där utbildningen, det går inte. Nej, körkort, nej, det går inte. Så jag bestämde alltså inte åt mig själv. Utan det var mitt undvikande som bestämde. Men det förstod inte jag. Förrän jag efter många, samtidigt som jag hade tur, jag gick ut gymnasiet, hade halvtaskiga betyg, men jobb, inga problem. Det var en helt annan tid. Jag jobbade på dagis, jag jobbade på restaurang, jag jobbade i hemtjänst, hade aldrig någon utbildning, men jobb fanns ju mycket som helst. Och det var liksom min lycka. Men samtidigt var det också en olycka. För jag ville ju inte göra det jag gjorde. Och det blev ju problem på jobbet. Med allt som skulle läsas och skrivas. Det blev problem i det privatlivet. Jag var 27 år. Jag började på komvux. Äntligen vid 27 års ålder träffade jag en lärare som förstod mig. Och det var så underbart. Och det som kanske var minst lika underbart, det var att i den här klassen så gick det andra personer som hade dyslexi. Och jag kommer ihåg min första tanke när jag började på komvux. Så då hade jag fått reda på att jag skulle gå i en grupp med 6 personer som alla hade läs- och skrivsvårigheter. Och läraren hade jag redan träffat en gång, men jag hade inte träffat gruppen. Och jag var livrädd, och menar jag verkligen livrädd. Så jag går in i klassrummet och så tittar jag. Åh herregud, de ser ju normala ut. Jag var ju rädd. Jag tänkte, ja men dyslektiker, personer med läs- och skrivsvårigheter. De var precis som jag. Och där vände mitt liv. Och det som absolut har gett mig mest, det är talböcker. När jag fick uppleva en talbok, då tänkte jag bara, yes, jag kan plugga. Jag kan utbilda mig till precis vad jag vill. Och nästa steg var det här med dator, rättstavning. Och där föds en ny tanke. Så en gång när jag satt där på komvux i den här lilla gruppen, så kommer för första gången en ny tanke som aldrig har funnits i mitt huvud. Och den tanken var, vad är det jag vill? Och den tanken hade jag inte ens vågat tänka. För förut bara var, det kan jag inte. Då tänkte jag, vad är det jag vill? Ja, då var jag 27 år, jag var outbildad, jag jobbade på dagis. Vad är det jag vill? Jag vill utbilda mig till socionom och kurator. Men herregud, 3,5 år på universitetet när man inte ens kan klara av att fylla i en blankett på posten utan att få galopperande ångest. Vad fan så ska jag på ett universitet att göra?
min lärare på komvux som peppade mig och sa, det är inga problem Inge, du kommer klara det här. Det finns talböcker, det finns stöd, det finns hjälp. Så det dröjde väl nästan 2 år till innan jag äntligen vågar mig söka till universitetet. Och jag får livets mest positiva chock. Jaha, har du dyslexi? Ja, men det är inget problem här på Stockholms universitet. Du får alla dina böcker inlästa om du behöver. Behöver du hjälp med anteckningar? Ja, det behöver jag. Ja, men okej, då ordnar vi en anteckningshjälp åt dig. Och det är så när man går på universitetet, då får man alltså en anteckningshjälp. Det är en klasskamrat som skriver åt mig. Men man går i grundskolan och jag säger att jag med Pelle här, han har ju lite svårt, han skulle behöva ha en anteckningshjälp. Ja, men det är ju fusk! Pelle kan ju inte få en anteckningshjälp. Ja, men ursäkta, det som är en rättighet på universitetet och folk får betalt, det är fusk i grundskolan. Hur kan det vara så? Ja, hur kan det vara så? Okunniga lärare som inte förstår, som tycker att det är fusk. Självklart är det inte fusk. Nej, för det är ju där vi borde ha det ifrån början. Så kan... Absolut. Jag menar, nu har ju jag 3 barn och mina barn har tack och lov fått stöd hela vägen upp. Och jag brukar säga att det är fan inte skolans förtjänst att det går bra för mina barn. Nej. Nu blir jag nästan arg här. Men så, för att göra en lång historia kort. Jag klarar av universitetet. Jag kommer ut som utbildad socionom och kurator med tack av hjälpmedel, rättstavning, talsyntes, anpassade prov. Och börjar jobba först som vanlig skolkurator och sen efter några år så blev jag tillfrågad om jag kunde jobba på Dyslexiförbundets skrivknuten. Och det skulle jag väl kunna göra 1 år eller 2, tänkte jag. Sen skulle jag gå tillbaka och bli kurator. Nu har jag varit på skrivknuten nästan 20 år. Men jag måste fråga en sak. Alltså det här, min dröm är att bli teaterlärare, att regissera. Men jag kommer ju inte ens så långt som du gjorde på grund av att alltså jag har ju inte ens, jag får ju inte ens rätt hjälp för att ta mig till ett universitet. Så hur gör sådana som mig då? Du får börja från början, precis som jag gjorde. Du får börja på komvux, folkhögskola. Det kommer ta dig några år. Ja, men jag kan ju inte det här systemet, för den miljön är ju inte ens skapt för att jag ska klara av det. Jag tror och hoppas att det finns det. Va, men, självklart. Men vi kan, vilken... Vad var det frågan? Hon vill också gå vidare och plugga och hon säger att miljön inte ska för det, men det säger jag, det tror jag absolut. Men inom vilket ämne? Det var, jag har ju inga gymnasiebetyg. Nej. Så att då tänkte jag, men då börjar folkhögskolelinjen, allmänna linjen. Och då var det så, alltså det här är jättekonstigt, för då var det så att jag kunde för mycket så att jag fick inte material, så att då fick inte jag göra klart. För att jag var snabbare än alla andra. Och då gjorde de så att du gav dem inte uppgifterna, så då tappade jag motivationen, för det är det också med min autism. Fast vi fick ju åka dit och prata med dem först. Mm. Ja, mamma fick ju åka dit och prata. Men det är just där i skolsystemet att de pushar ju inte ens till en, så att man ska klara det. Så nu får ju ingen mer från CSN för att kunna klara det. Men Malin, jag är helt övertygad om att någonstans i Sverige finns en skola som kan hjälpa dig. Precis som det fanns en mamma som kunde hjälpa dig. Ja, men jag blir förbannad. Ja, det blir jag med. Men jag gör, och för att avsluta det hela. Som sagt, nu är det svårt. Jag har jobbat som kurator och rådgivare snart i 20 år. Jag kan fortfarande inte läsa och skriva. Men det skiter jag i. Jag bryr mig inte om att jag inte kan läsa och skriva. För jag har mina hjälpmedel. Och det är det jag liksom vill avsluta med. I min iPad eller min dator har jag alla mina böcker. Jag läser med öronen. Jag kan skriva med hjälp av talsyntes, rättstavning. Jag kan använda mig appar i mobilen. Och där nere så finns det lite information om appar. Och jag kan antingen att ni ringer mig till jobbet eller vi kan ta en på fikan så kan jag demonstrera. Så det jag vill avrunda det hela med, jag tror Malin, för dig och alla andra, att det går. När det gäller att hitta rätt väg. Det finns så väldigt många okunniga människor. Och dessa okunniga människor förstör för oss. Men om du och jag och alla som är här får Björklund så blir det bra. Får kunskap om våra egna funktionshinder och vågar säga, men det här behöver jag.
Det har vi gjort. Det har vi gjort och det gör vi fortfarande. Men ändå så blir det ett motstånd hela tiden. För att det där gör ju att eftersom att vi ska följa det som normen tycker, tänker, hur de fungerar. Och så säger vi alltid att alla ska ha jobb, alla ska ha utbildning. Men det är fortfarande exkludering i ordet alla, det är ingen inkludering. Och det här gör mig så arg för att jag nu som vill bli regissör, jag kan skriva, jag har fantasin. Jag satte upp min första föreställning då jag var 17 år, jag gjorde allting själv. Men jag kan inte få lärare som kan bemöta mig, eller jag kan inte få material som är till för mig. För då kommer den här, nej, det är så här att jag har inte tillräckligt med pengar. Nej, okej. Men Malin, jag har jobbat snart 20 år på Skrivknuten och jag träffar människor med väldigt olika funktionsvarianter. Och alltid finns det någon väg. Och jag tror och hoppas att det finns en för dig med. Men nu tänker jag vilja avsluta och lämna för frågor. Utan det jag vill avsluta med det är så här att jag tror, nu har jag berättat mitt liv. Det är bara en liten del. Men alla ni som är här har möjligheter att komma 100 gånger längre än vad ni själva tror. Men man måste ta reda på sina rättigheter, veta vilka hjälpmedel som finns och våga, det är det allra svåraste, att våga erkänna att sån här är jag. Och det är därför vi inom de handikapprörelsen finns och det är därför vi inom Begripsam finns för att ge varandra stöd. Tack för mig. Nu tar vi frågor några få minuter. Ja, Viktor först. Jag tänkte ju svara, vi kunna kräva det vi behöver. Ja. Det är just det vi ska göra nu. Det är just det vi... Ja, och det här känner jag med. Det ska inte vara så att vi ska måste kämpa oss för att få rättigheter. Det ska inte vara så att vi ska måste gå och hitta all information själv, vad vi har rätt till, och gå omvägar. Vi ska kunna gå en väg som alla andra går. Och det här är som stör mig. När det gäller dig, Malin, då skulle jag ju vilja titta på till exempel folkhögskolor. Jag vet att det finns folkhögskolelinjer som är bra på autism. Men Malin kan inte flytta. Det är där, jag kan ju inte flytta. Och då finns det ytterligare en variant som jag vet många har. Sofia Distans. Mm. Känner ni till Sofia Distans? Nej. Skriv upp det, mamma. Ja, jag antecknar. Sofia Distans är alltså för personer som inte kan flytta. Eller inte kan åka till en skola. Man kan sitta hemma och läsa in sitt gymnasiebetyg. Sen när du har ditt gymnasiebetyg, och det kommer säkert bli bra gymnasiebetyg, då kan du söka in på högskolan. Mm. Det finns flera liknande som Sofia instans. För det är det här som är så viktigt att du måste komma ut. För det här har inte jag fått veta någonting av. Nej. Genom att ja. Jag började min karriär med regi. Vill du bara säga det? Ja, och visst är det underbart. Där har du en regissör. Hur kom du in på det här med regissör? Nej, jag bestämde när jag var liten för att jag ville ju göra det här. Har du någon gymnasium? Nej, jag har inte gymnasium. Jag har ingen utbildning. Du behöver inte ha det heller. Nej, och jag vill säga det till dig att du är redan färdig som du är. Och du har så... är så... Vi tittade ju på det tillsammans, du och jag. Levde den bra. Ja, men i alla fall så jag vill säga att jag tror att det här måste, alltså, hur säger jag, regi är någonting som, det är så personligt och så speciellt. Mm. Så att, och det är ju som det ser ut idag, jag menar, de ska aldrig välja mig. Nej. Det var därför jag aldrig sökte med dit heller. Bra. Och man vill ha lite mainstream. Sen är det ju också så att idag är det mycket billigare och mycket enklare att uttrycka sig och göra saker. Förutom att man har en miljon. Mm. Så jag tror att det är bara att köra. Bra, tack. Ja, tack. Det var vi har hört. Du ser, det finns flera vägar. Sofia Distans är en väg. Göra som Charles. Skita i skolan och gå rakt på det. Ja, och det är det jag gör. Eftersom att, men samtidigt så blir det att när jag kommer till ord, alltså för det här, jag kan ta exempel. Det var en journalist som intervjuade var det i förra veckan. Och så skulle jag berätta för henne vad jag tycker om inkludering och så vidare. Och så säger hon, ja men du är bara 23 år, kan du vara så här intelligent? Och då tänker jag, ja men vilka fan träffar du? Ja, och sen så säger hon så här, 50 års erfarenhet. Ja, och sen säger hon så här, ja men du har ju autism. Ja, jag har autism. Som om att jag är superintelligent på någonting som normen inte kan. Och så ursäktar man mig att man har autism. Nej, jag är en människa. Och jag vet vad jag står för och jag säger vad jag står för.
Hörrni, jag säger att vi avrundar nu. Jag tycker det var, alltså att komma hit och vara med er har varit bland det roligaste jag har gjort på länge. Tack för mig. Woohoo!